allihop och välkomna till Callas Blancas. Det här är ett väldigt omtyckt område. Här finns det gott om fina vitkalkade spanska radhus. Vi har ett par kilometer in till centrala Torrevieja om du ska mitt in i stan. Och ungefär en kilometer ner till Los Locos-stranden. Nu befinner vi oss på markplansuteplatsen. Och här finns det gott om plats för hela familjen. Följ med! Det här radhuset är totalrenoverat. De har bytt ut köket, fönstren, badrum, toalett, golv, dörrar, alltihop. Och så har de tagit in en liten vedeldad kamin också. Precis intill köket här så har vi en liten skrubb, lite förvaring. Här uppe så har vi två sovrum och ett badrum. Det mindre sovrummet används i dagsläget som walk-in closet. Här har vi master bedroom och så har vi ett helt nyrenoverat badrum intill. Sovrum nummer tre ligger på tredje våningen, så följ med. Utanför sovrum nummer tre så har vi en liten vädringsbalkong och härifrån ser vi havet. Om ni följer med mig så ska jag visa er den soliga takterrassen. Callas Blancas har inte mindre än tre stycken jättefina lummiga poolområden och du kan nyttja samtliga. Det som jag tycker är unikt med den här bostaden, eller med hela området här, är att Callas Blancas är radhus fyllda med spansk charm och den här lite mer, ska säga, semesterkänslan. Du har ingen storstad intill, men du kan gå in till stan. Du har allting nära. Om du vill veta mer om den här fina bostaden, så tveka inte. Hör av dig till mig. Välkommen hem.